Pernilla Svensson, årets ledare 2016. Hur känns detta? Ja, det känns fantastiskt faktiskt. Det är oväntat. Mm. Vad tänkte du när du hörde ditt namn ropas upp? Ja, jag var ju inte riktigt med på det, kan jag säga. Jag hade förväntat mig ett helt annat namn faktiskt. Mm. Och vad gick genom skallen när du stod där uppe? Alltså det gick ju igenom allting man har gjort de sista åren och framförallt det vi gjorde i Rio, kan jag väl säga. Det spelas ju som någon så här snabb film framför ögonen på en faktiskt. Vad enligt dig är en bra ledare, har du sagt? Det är lite grann som de sa där nere på scenen faktiskt, att man måste se alla oavsett faktiskt och finnas till hands. Det är min uppgift att finnas till hands i alla situationer, även om det handlar om idrotten eller någonting som är privat, så tycker jag. Vi måste liksom, man måste må bra hela vägen som idrottare för att lyckas, och då ställer jag upp på det mesta faktiskt. Mm. Vad betyder det här priset för dig? Det betyder fantastiskt mycket att få ett erkännande för allt man har faktiskt lagt ner under alla år och den tiden man är borta från familjen. Så absolut är det här fantastiskt kul. Pernilla, grattis. Tack snälla du.